God kväll. Joel här igen. Från Reference Audio. Vi är här idag för att presentera vår senaste kampanj. Utförsäljningen på din audio, CO4 och CO6. Och tappat muffpadden. Och vad är då CO4 och CO6 för typ av högtalare? Jo, det är trådlösa, aktiva högtalare som man streamar till via Dynaudio CO Connect, som vi kommer att gå in närmare på senare. Bakom elementen sitter det små förstärkare, då också byggda av Dynaudio, så att matchningen blir perfekt. Det är 50 watt per förstärkeri, och det enda du behöver för högtalaren då är en sladd i väggen, och så är de igång. Till det här paketet får du med en Chromecast Audio, så att du enkelt kommer åt din Spotify och även andra liknande moduler då, som Google Music, Deezer och TuneIn. Direkt via din telefon streamas trådlöst ut till högtalarparet. Du kan också koppla en vinylspelare till din audio CO Connect. Var då noga med att antingen ha ett tillhörande RIA-steg, alltså en vinylförstärkare, eller som i detta fall så har vi Project Essential Phono som har ett inbyggt RIA-steg, så vi kopplar den rakt in i connecten. Så den här dosan då, CO Connect, har inbyggd blåtand, Spotify-stöd då via tillkommande Chromecast Audio, och på baksidan så har vi en koaxial in, en USB för dator, en Toslink för till exempel TV, en analog som i detta fall blir våran vinylspelare, och en 3,5 AUX in. Du har också tre stycken zoner, A, B och C. Så i det här fallet, när vi har zon A aktiverad, spelar vi till CO4-erna. Byter jag enkelt till B, så spelar vi på sexorna. Simple as that. Så om du är trött på att ha överflöd med kablar och sladdar mellan olika signalkällor och vill ha det så minimalistiskt men ändå inte tumma på ljudkvaliteten, då är det här ett perfekt erbjudande för dig. Med CO4 i svart eller vitt, med Connect och Chromecast Audio, är det 10 990 kronor för tillfället. CO6-erna har vi 18 990, inklusive allt. Och om du är en av personerna som föredrar klassisk passiv högtalaruppsättning, då ska vi rekommendera följande. Häng med Sebastian, så kliver vi ner till din audioavdelningen. Här har vi lite fler CO6-er. Som sagt, det är begränsat antal, så man får ta och skynda så gott man kan. Här har vi Axel. Hälsa. Hej Axel. Så. Och här nere har vi då Dynaudio Contour 20. Särskilt rekommenderat i ljud och bild. Ace Award Best Product Loudspeaker i bookshelf-kategorin 2017. Här har vi också Contour 30. Det finns ingen högtalare i vårt sortiment som Contour-serien som kan ge ett sånt liv och ett sånt engagemang i ljudet, även om det är en relativt liten storlek. Så om du inte tror på en 20-årig-ish marknadsföringsansvarig på Södermalm, så har Dynaudio gjort denna otroligt ödmjuka katalog som i sin tur listar alla fina reviews och omdömen som Contour-serien har fått under sitt första verksamma år. Det är allting från Image Hi-Fi i Tyskland. Vi har Avitech Media från Storbritannien. Vi har polska, holländska och kroatiska reviews utav dessa fantastiskt fina och välspelande högtalare. Den här får ni gärna komma in och läsa i själva. Vill ni ha ett exemplar så kan ni kontakta oss via info@referenceaudio.se eller våra telefonnummer som ni hittar på vår hemsida www.referenceaudio.se. Och nu är det upp till dig att komma in i tid så att du får just den färgen och det exemplaret som du önskar utav denna otroligt, otroligt exklusiva kampanj på Dynaudio CO4 och CO6. Välkommen in på en demo, som jag som vanligt säger.
till mig eller någon av mina kollegor, så hjälper vi dig att förklara ytterligare hur Dynaudios trådlösa system funkar och även kan gå in lite mer i detalj hur multirumsfunktionerna fungerar just för ditt hem. Vi ses! Välkommen in!